Hej och välkommen till första avsnittet av Team Kajaks i Harasjömåla. De andra har gått ifrån mig så jag är på väg bort till dem nu. Det kommer bli tre filmer. En imorgon, eller en idag, en imorgon och en övermorgon. Jag har fått en firre. Jag springer. Jävlar, nej! Volleyfisk! Jävlar vad stor den var, Andreas! Den var bra! Sicket as! Satan nu! Tack kompis! Då har jag fått min första för resan här. Den ligger där. Så nu är det de andra två här som får slåss. Det var ganska skönt. Jag såg den när den stod på botten i poolen där. Ja, så såg jag den och så la ut flygan bara. Drog två, strippade hem två gånger, sen satt den. Rätt skönt. Nu är det mitt jobb att filma tills de har fått fisk. Tyvärr. Där är det. Ja. Hur många har du fått? Noll. Varför? För att jag låter dig få den första. Aha. Som förra året då? Ja. Och året innan, det var du inte ens med. Nej. Det var skönt. Ja, det är någon mer som har. Ska den mätas och vägas? Ja. Det brukar inte vanligtvis ta upp fisk, men nu är det ändå påsk liksom. Ja, vi måste ha... det är så vi gör här. Ja. Sen ska vi ha på lördag. Eller om någon annan får också. Ja, vi får ju se. Det som händer är nu att det var en fisk uppe där precis när Pontus hade satt sig på bänken. Vad är det för fel på jackan nu då? Det fastnar i de här honkarna här. Jaha, honk. Vad fan är honk? En honk. Va? Det är väl bara en flärp? Hur fan kan det vara en fisk i den här lilla jävla fågeln? Den tar inte den här underbara flickan. Nej, det är en honk. Ja. Vad är det? Jag ser den. Var han efter? Ja. Men jag är inte i flygen, han bara tittar på den där. Jag har fått fisk, då kan man dricka öl istället. Spänningen är olidlig. Nej men vad gör du? Där fick han den. Det där är jag. Nummer fem då. Kul. Eller? Ja, du måste ju fan hullig, det måste vi ha av eller någonting. Men det är fint annars. Nej. Nej, okej. Akta spöt för fan. De andra fiskar. Jag dricker öl. Pontus har gett upp, fan törstig nu. Se hur det går för Jonathan. Han står och pillar med någonting, så antagligen har fastnat i ett träd igen, kanske. Har jag fel? Ja, han fastnat inte. Inte? Tar den nu, jag tar den inte, kompis. Jag tänkte att jag skulle gå och ta den, så stod han för felet där borta. Ja. Säg ingenting till kompis att jag sa det. Han kommer ändå se det här sen.
om jag har tagit den. Så. Nu vet jag inte han någonting. Han kommer tycka att jag ska sätta mig och dricka öl istället. Men det har jag gjort nu. Jag är inte här för att bara dricka öl. Än vad man kan tro. Man skulle kunna tro det, ja. Om man tittar in i bilen. Fan! Vad hände? Jag tappade den, precis. Den tog alldeles. Flugan också? Nej, den sitter ju kvar på, som du ser. Jag kör med bara taps, ja. Ja. Det är nya. Jag har hört att det är dåligt så om man tappar flugorna då. Det är lite mer sportfisk och kör kvar med taps. Aha. Ja, du är snäll mot fisken. Ja. Man får göra sin plikt. Ja, det är tufft. Och Pontus har tappat tre. Vi gör något tafs sen. Du använder ju bara tafs. Ja, men den bet jag av. Alltså. Ja, ja. Ja. Så att vi kan gå och fiska nu. Okej. Okay. Jag har precis tänkt av. När han tar nummer två. Vill du hjälp med hovar eller någonting? Nej. Kom han. Mm. Oj. Ja. Där du. Oh. Vilket, den var ganska stor den också. Ja, ja. Vi ser. Känns det? Vad fan, varför kan inte jag få någon fisk då? Jo, men det känns bra. Det är den andra känns nu. Tung. Vi gjorde den andra med. Då är det så här då, va? Håller jag kameran upp och ner på nu? Varför räknar siffrorna upp och ner på? Jag vet inte. Ah, ja, skitsamma. Du får klippa här på helt enkelt. Nej. Det är bara vända. Jag har då fått min andra för idag. Den här var lite längre, lite tjockare. Sen var på 60 cm. Och 2,8 kilo. Så att de här två nu. Här har vi en. Där har vi den andra. De är lite bittra då. Jag är inte bitter. Jag har förslagit att vi ska spela We Are All The Winners när vi kommer hem. Så att alla är med. Alla har ett kul tillsammans. I alla fall jag. Så. Han är grinig på riktigt. För att jag då som har flugfiskat i. Det här är mitt fjärde år jag flugfiskar. Och han kan inte tåla det. Att det går bra för andra. Det är vinnarmentalitet i det. Men det är ingen sport på det sättet. Men ja, så att jag ursäktar för skakig bild. För det är jag som blir kameraman nu. Framöver. Så att alla är med på det. Har du något att säga? Nej. Du ser, de är bittra. Jag har tagit två. De har noll. Du blir lite grinig? Ja. Varför? Jag vill ha fisk. Ja. Jag åker inte hit för att titta på vatten. Vad är det för fan? Du får du göra som jag gör. Vi krokar fisken. Jo, men Andreas, jag har tappat fem. Ja. Det är inte okej för mig. Jag har fiskat i 16 år. Ja. Ja. Jag vet, borde veta hur man ska göra i alla fall. Men vet du, fan, jag har tappat min mojo. Ja. Du får dricka mer öl helt enkelt, tror jag. Jag tror det är det som är problemet. Faktiskt. Hittar du din fisk? Ja. Hittar du din fisk? Ja, jag släppte tillbaka. Du släppte den? Ja. Mm. Det är bra. 35 kilo. Mm. 35? Ja. Det är världsrekord här, kan jag säga. Ja, men jag tänkte, jag vill inte... Liksom,
skryta för mycket. Så. Nej, nej. Det var som jag förut när jag fiskade med bara tafs där och tappade fisken. Man vill ju inte... Spelar ingen. Jag kan ha mitt spö där, jag kan ha ölen där. Kolla vad gott! Jag tror att detta är fiskbjudarnas sätt att säga att jag borde pensionera mig. Ja. Pontus, du har flugfiskat sen du är 12 år. Vet du vad jag tror det är, Pontus? Vad det faktiskt är det beror på? Det var att i början av den här säsongen så sa du en viss sak. Vad? Jag håller inte på med sånt här plastfiske. Och det var det som stod där. Nej. Tror du inte det? Nej, för det är inte samma sak. Nej. Jag tror att det är den här. Det är nya harderulle tror jag det är. Jag har kört loop. Jag köpte min första looprulle när jag var 15. Så jag har haft i 10-11 år haft looprullar och nu byter jag till harder. Du får ingenting. Nej. Jag gick från loop till Lansson och det gick hur bra som helst. Men det är för Agne Sjöberg har pillat den här rullen. Ja. Det får vi tacka Agne på LG för. Bra såld rulle. Inte sponsrat av Agne. Inte sponsrat i och för sig, nej. Nej, det är inte sponsrat. Men en jävligt skön grabb har ni chansen att åka förbi så får ni väl göra det. Tänker jag. Eller Emin på Tightline. Emin ja. På Tightline är också... Det är ingen idé du står där för jag har redan tagit alla fiskar som är här. Bäst är att jag inte kan få fisk i Putin Take på fisken. Hä? Ja, men att man är inte duktig på att få fisk i Putin Take. Det är man ju bättre på att få fisk i riktiga livet. Ja, det såg vi på havsövningspremiären också. Hur det gick. När du stod i vattnet i 10 minuter. Vad fan? Du kan inte kasta snus på mig. Du vet inte, jag blir så arg så du kastar snus på mig. Filma mig nu. Jag ska ju dricka öl. It's beer time. I fix. Vet du vad? Jag hittade två. Jag fick upp de här förut när jag stod och fiska. De var ganska kalla. Eftersom det är bara jag som får grejer på kroken idag så fick jag upp de här. De låg längs med botten och ser ganska fräscha ut ändå faktiskt. Skål! Bra, flärpen ser fest. Skål! Skål! Åh. Det smäger. Tuba. Tuba det smäger. Varför är du arg? Kan man inte hålla sig heller. Är det för att din mycket sämre flugfiskande lillebror har blivit kanske lite bättre på pelletsmatad fisk än vad du är? Ja. Och det stör mig något grovt. Jag har åkt hit i 10 år. Ja. Jag har åkt hit 11 år är det. För jag tror det var 28 förut, men jag har 29. Ja. 11 år. Så kommer ni två hit. Framförallt han där. Han tog hit mig för 3 år sedan. Som en liten julklapp. För att det han gjorde då var att han spinnfiskade och jag hade några drag som jag hade investerat i någon gång i tiden. Viking Herring. Extremt speciella numrerade upplagor och allting. Hand
färgade och gjutna med böjda krokar utav någon man i Skåne och grej. Ja. De har byggt en blybank ute på Instagram de dragen. Det är ett nytt grund där. Du snärtade även mig i pungen med ett av de dragen. Ja. Och det var där kanske i och för sig välförtjänt. Ja. Det klippet kan ni se här nu och kruka tag i hans förhud på Instagram. Son of a bitch! Bryt kameran och kan inte vara kändis med. What's up? Det var en slag det tar med den här. Egentligen har jag en ungdom. Jag tänker att den sitter ju här någonstans. Det måste ju vara två väder på ett slag. Men det är som att slå ihjäl de två fiskarna jag fick. Det vet inte ni hur det är. Men... Om man tänker sen när jag satt med pinnen där förut och bonkade. Nej, men det är ju det som är skillnaden mellan dig och mig. Du bonkar fisk, det gör inte jag. Ja. Jag tar upp dem, håller dem i vattnet, tar ett kort och sen släpper jag tillbaka dem. Du sitter så här bara... Kolla på den här mörteln. Wow, amazing. Det är skillnad. Jag vill lämna det här då. Ja. Vi får lämna det här nu då och åka hämta mer öl, för att, ja, till dig och mig i alla fall, för att han kör ju. Men, så att, jag har ändå fått två fiskar, så jag är nöjd. Vi får se vad Pontus gör med kameran, för det är hans morgon. Ja, det ska bli spännande att se det här efterhand faktiskt. Alltså, sitta här 8 minuter. I 8 minuter? Ja. Det blir intressant att se. Ja. Hej så länge. Hej så länge. Då lovade jag att jag inte skulle fiska. Men fuck them. Nu är det dags att fiska på riktigt, boys. Jag har inte fiskat. Jag har provfiskat. För att se om det är någon fisk där vi ska fiska. Det är gjort. Det är en jävla skillnad på provfisk och fiska. Men... Andreas är ju den som har haft tur hittills, tyvärr. Så är det så. Men... det är rätt så fint. Fin dag. 15-16 grader kanske. Något sånt där. Det är jätteskönt. Det är så klart det, så man kan liksom se fisken liksom. Om de står här framför... selet här, eller om de står mitt i strömmen, eller om de står, ja, generellt liksom, vad som helst. Så att det är ganska trevligt. Sen är det ju odlad fisk och sånt där, och det är klart, det tycker väl en del är lite tråkigt kanske, men vi har det som tradition att åka hit ner över påsk, och ja, så vi fortsätter med det. Men rätt kul, stora starka fiskar, jävla roligt. Ja, då var vi tillbaka igen. Han försöker få fisk. Han försöker få fisk. Vi har tog en paus ett tag där, men de är lite griniga för att jag har två och de har ingen tillsammans. Så att de ska ju försöka bräcka mig här nu då. Så att, ja, vi får följa det med spänning helt enkelt hur det går för dem. Åh, nej. Har du följe? Vänta nu. Drog du den ur munnen på han? Kom den efter eller? Nej, den hade den. Den bara, nej. Och sen så bara, nej. Han ville inte längre. Nej.
Men jag tänker så här, medan ni fiskar, ja, så går jag hämta den där. Okay. Jag har ingenting annat att göra ändå. Ska vi se. Tar vi en sån till mig? Ja, det tar vi. Ja. Så jag får stå här. Där står han och fiskar. Där står han och fiskar. Ställ och dricka öl under tiden. Det hade varit kul om de får någonting också faktiskt. Har du känt något sen hugget? Mm. Varför inte det då? Ja, du. Fiskar du dåligt eller är det fiske som inte är hungrig? För jag har ändå fått två. Och du har fått... Vi uttalar den siffran en gång, hur många du har fått idag. Noll. Ja. Där har vi det. Vi har haft... Jag har tappat den. En, ja. Jag har tappat en och fått två. Pontus har tappat... Det ska vi inte ens prata om. Sex. Ja. Det var du som sa det, det får stå för dig. Han kommer bli arg i efterhand här nu. Ska vi gå längre upp eller? Har du vikter kvar på? För du kommer inte så långt ner. Nej, jag ser det. Sätt på lite tyngd. Ja, men... Amen. Stritta inte emot nu mot storfisken här nu. Lite mer ditåt nästa gång, tror jag. Ja. Nej, bara så. Förlåt. Var inte gnällig på han som fått två fiskar som får den här YouTube-kanalen att gå runt. Så vi har någonting att lägga upp, mer än B-roll. Men visst, fine. Gnäll på mig, gör det. Ska vi återigen säga då, hur många har du idag? Och så kan du komma och gnälla sen igen. På, när vi tar något YouTube-content. Ja, vi går nu. Ja, och akta mitt spö bara. Vi hann inte filma det riktigt, men... Oj, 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 oj. Åh, det är förlösande känsla. Rätta på dig då. Jävlar vad stark den var. Ja, bra. Det var en jävel. Kom igen, ta så fort på hågen nu då. Ja, det är med. Det är en ledning här bara. Det är en vattentrör. Ja, eller en elledning där. Den sitter jättedåligt. Nej. Det sitter bra. Sådana har mina suttit. Kom in. Där är den. Grattis. Där kom den. Sa att du skulle få den. Äntligen! Vi släppte i hoven. Då har vi tagit Pontus fisk här. Han kastar den nu. Vi går fram och frågar. Hur känns det? Jag har fått huvudvärk. Det är du spräckte nollan. Jag har fått huvudvärk. Huvudvärk? Ja. Alltså på riktigt. Jag var du var så anspänd så du mådde dåligt på riktigt. Jag tappade en fisk här, precis utanför den stenen där. Mm. Där. Mm. Och så tänkte jag så här, fan, då måste jag stå och cirkulera. För det gör de ofta i den här poolen. Så då la en fluga typ mellan, nu blir det inte så bra, men emellan där. Mm. Så att den sjunker lite. Och så bara korta såna här. Mm. Och sen bara bom, stopp, bom, mothugg, smack. Perfekt. Ja, det var riktigt gött. Då är det jag sa till dig. Ja. Den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Du kan inte säga till mig, jag har flyttat i 16 år. Det spelar ingen roll, jag är ändå två, du har en. Ja, men det spelar ingen roll. Ålder före antal. Ja, men det spelar ingen roll. Ska vi gå till han Mr. Noll här borta då? Ja, då kommer ta han... din lina. Hur går det för dig då, tycker du? Ska du faktiskt få någon fisk någon gång? Hur har du tänkt? Vill du bara sköta videos så kan jag Pontus fiska. Nej, framförallt jag då. Jag har ändå fått mest. Jag säger inte det högt. Nej. Ja. Rullen var grym. Eller? Har du rullen? Har du rullen nu? Ska vi inte klippa tillbaka lite grann här nu, Jonathan? När han gick och gnällde på att han har köpt en hardrulle istället för en looprulle. Kan vi göra? Det här. Har du rullar? Ja. Vänta, nu kommer klippet som jag gnällde. 10-11 år har haft looprullar och nu byter jag till Hardy. Fake news.
Satans tafs. De blir helt förälskade i mitt spö nu, så då ska de bara testkasta medan jag ska byta flugor. Guideline stoked, hette det. Inte sponsrat. Inte sponsrat. Varför vi nu skulle vara väldigt det. Väldigt tydligt måste det vara. Ja. Det har ingenting med guideline att göra, men de får gärna höra av sig. Det är många som kan få höra av sig. Jag tror inte jag kommer få tillbaka det. Jag får prova. Ja, nu ska vi se. Rosa. Tror jag på. Satan i gatan. Det kommer inte att se om det är mitt då. Nej. Det är en skottfläck. Ja. Ja. Jävlar. Vad... Du får mitt skottfläck så kan jag... Det är så här då. Jag har fått min tredje och absolut sista fisk för idag. För nu får jag inte fiska mer. Det är max 3 fiskar per person. Vi får kolla här nu. Varför de inte svarar när jag ringer. Nu ringer han. Varför svarar han inte? Jag hade fisk på. Så att... Ja, nu vet ni. 3 till mig. 1 till Pontus. Och Jonathan, han kämpar. I'm very sorry to interrupt. Men. Satan då. Blir en del. Nu är det slut för idag. Va? Nu är det slut för idag. Fin vinkel du tar också. Tack för den. Ser som mest mongo ut bara. Ja, det var det. För dagens avsnitt. Ja, vi får lära säga hur många fiskar vi fick också då. Kanske. Vill du börja kanske? Jag fick noll. Noll. Då fick jag mest kan man väl säga då. Jag fick ju 3. Hur många fiskar fick du? 1. Så det är det. Ja. Vi syns nästa gång. Ja, imorgon alltså. Imorgon, fast imorgon blir... för oss, nästa vecka för dem. Typ, så. Hej då! Vi ska tända grillen. Glöm inte att... Glöm inte att kolen ska bada i tändväskan. Glöm inte att gilla om jag, ni vill att jag ska få en fisk nästa gång. Prenumerera om ni tyckte att det här var nice eller roligt. Nice. Och dela eller någonting. Kommentera något fint, för det blir jag glad över. Skål!